Nu har jag tagit mig till arkivet med strykan. Som ni minns, då är den märkt med SM-numret 1016. Då letar jag bland katalogkorten här och hittar den som också är märkt SM-1016. Då kan jag läsa att det här är en apparat, strygel. Den är för slipning av operationsknivar. Den är gjord av trä med skinnkläder och sidor och är från 1920-talet. Den är 29 cm lång. Och här står det också att fram till 1930-talet slipades knivarna av operationssköterskan. Den kom till museet 1958. Det som är intressant är att på katalogkorten här, då står det så U. Och det leder oss vidare till uppgiftsboken. Och om jag kollar i uppgiftsboken, då hittar jag en till dokument som handlar om just det här föremålet. Här kan jag läsa. Apparat för slipning av operationsknivar. Fram till 1930-talet slipade operationssköterskan själv operationsknivarna. På 1920-30-talet var syster Ann-Sofie Manne operationssköterska. Professor Sven Johansen, storkirurg, står det här, kunde inte operera om inte Ann-Sofie Manna hade slipat knivarna. Sedermera blev det en speciell kirurgisk instrumentslipare som fick utföra arbetet. Herr Axel Eriksson skötte detta värv länge. Därefter var det en herre vid namn R. Söderberg. Ja. Då vet vi lite mer om föremålet.